Hej! Du har väl inte missat din rabattkod hos Gourmetbönan? Den går ut snart. Kanske vet du inte vad du ska handla? Men jag har en idé! Varför inte ha en teprovning nu i Allhelgonahelgen? Bjud familjen eller vännerna på några smakprover. Du skulle till exempel kunna ta ett hekto ett 1 hekto rabarber med grädde, den gröna underbart friska Jade Lemon, Roybos Chai Masala, Vinteräpple, som är en grön chai kan man säga, och ekologisk svart chai. Så här mycket skulle du få. Oj, men det blev visst lite extra mycket i Eco chai för jag tror du kommer att vilja ha mer av den. Och då kommer du upp i lite drygt den summa du ska ha för att ta del av rabatten. Du har väl koden? Fikapaus 201810. Ha en riktigt skön helg.